Sådär, det var det. Men lite från svunnen tid naturligtvis. Nu är vi i nutid igen här, snabbt och lätt gick det. Vi ska hälsa välkommen ifrån Stockholm. Jayce, ja välkommen ska du vara till Radio 88. Tackar, tackar. Jag har mitt emot mig en människa du kanske förmodligen känner igen som heter Magnus. Ja, vi har träffats ett par gånger. God morgon, god morgon. Ja, nu får ni berätta lite grann om ert samarbete. Magnus, nu får du ta över det lite lätt. Ja, Jayce, du kan väl berätta för de glada lyssnarna här i Göteborgstrakten om vad vi håller på med. Absolut. Allting började med att jag hade skrivit några låtar till en soloplatta som jag höll på med. Och en av de här låtarna handlar om vikingar. Och på något sätt så hörde Magnus den låten och kontaktade mig och tyckte den var bra. Och så fick vi liksom mer och mer kontakt där, och vi bestämde oss för att träffas här uppe i Stockholm. Och bestämde att det skulle vara kul, och det här var Magnus idé, att kanske göra flera låtar med vikingatema. Det var så allting började. Var kom temat ifrån? Hur var upprinnelsen till själva temat? Hur jag fick inspiration till det. Jag har alltid varit intresserad av fornnordisk mytologi. Jaha, okej. Sen jag var liten. Så att, det händer ibland att jag skrev några låtar som handlar om det. Okej. Och just den där låten som heter Jayce och Valhalla handlar om det. Handlar om vikingar och deras kamp och sånt där. Den här låten alltså är jätte bra, och jag smalj av på den när jag hörde detta. Och det kan man ju säga, att om man går in på Spotify så kan man ju lyssna på den här låten som vi har spelat in, och då går det under Bleckhorn. Är det namnet på gruppen nu, Bleckhorn? Precis, det börjar med att vi bestämde oss att spela in fyra låtar då. Och Jayce och Valhalla var ju en av de här låtarna, och under tiden så tänkte vi, det vore kul, det var fortfarande Magnus idé där, att det vore kul att ha ett band med det temat, att liksom köra fullt över oss där. Och då bestämde vi oss för att kanske behöver ett namn då till bandet. Och då kom jag på namnet till bandet där, Bleckhorn. Jaha, okej. Okay. Görs någon av de här vikingalåtarna på svenska? Inte än, men det är inte omöjligt. Nej, det hade väl varit rätt nice att få lite låtar framförda hur det var på den tiden. Det är faktiskt en bra idé här. Det får vi ha i åtanke. Hur går det med lanseringen av såna här låtar? Utomlands till exempel? Ja, just det. Det här är alltså ett projekt som har pågått ganska länge, ska man säga. Så att Magnus hade lite andra åtaganden under tiden där. Ja. Ja, han är en man om omsorg kring sig, den gubben. Ja. Han hittar man inte där man ställer honom, vet du. Det går inte, va? Nej, det är lite här och där i världen som han dyker upp. Vi fick ju möjligheten att börja spela Bleckhorn-musiken i USA. På en radiostation. Och de gillade det så mycket så att jag skickade över alla våra låtar helt enkelt som de pumpar ut. Och det är ju väldigt kul. Kommer ni att göra några framträdande tillsammans med bandet? Ja, det hoppas jag. Vad tycker du, Magnus? Ja, vi söker med ljus och lykta efter en bokare. Och även fast musiken finns på ett skivbolag så söker vi ju självklart ett starkare bolag som jobbar hårdare med våra musik. Kan ni inte anmäla er till Way Out West? Det hade ju passat bra. Det hade väl varit en jättegrej. Lite vikingamusik som bryter av lite. Absolut, tycker jag. Definitivt. Eller finns det inget i Stockholm, något större evenemang i Stockholm som ni kan ställa upp på? Det finns det säkert. Det vi har gjort nu den senaste tiden, det är verkligen fokuserat på att få ut låtarna och mastera dem på rätt sätt. Och liksom få ett skivbolag som kan ge ut dem på rätt sätt. Och det skivbolaget som vi signade med, det ligger faktiskt i Göteborg. Jaha, okej. Ja, men då får vi här i Göteborg försöka åstadkomma någonting då, eftersom bolaget ligger där. Men musiken förresten, du,
Kommer det mer ny musik om vikingar på samma tema? Ja, det håller jag faktiskt på. Magnus och jag pratade lite vid faktiskt några veckor sedan när jag berättade att jag håller på att skriva nya låtar. Så det är, planen är väl lite grann i lugn och ro att börja spela in i lugn och ro, kan man säga. För det finns ju planer på det. Så vi får ett helt album. Nu har vi ju släppt den här EP:n. Men vi önskar ju ett helt album. Men det verkar, med den farten det går nu, så verkar det väl komma ett helt album så småningom. Gör det självklart, det gör det. Det ska det göra. Det ska det, du lovar det, Magnus. Ja, vi jobbar på det. Så att, Men träffas ni ofta nu över telefon eller via nätet på något vis? Eller åker du upp, Magnus, till Stockholm? Nej, vi hörs, jag menar, telefonen, nätet. Vi har en fin Facebook-sida som heter Bleckhorn, och där går man ju in och ibland ser exempelvis Jayce har lagt ut någonting. Vi fick väldigt fina recensioner från en var det en tysk tidning eller vad var det, Jayce? Ja, det var flera stycken, dels en tysk och sen en engelsk, och lite olika recensioner från olika länder faktiskt. Och då ser man ju där inne på, nu har Jayce varit inne och skrivit någonting, och så hörs vi på telefonen och sådär. Så Facebook-sidan är Bleckhorn? Jajamensan. Okej. Och emellanåt så, när jag är i Stockholm, då hör jag av mig till Jayce och så tar vi en kaffe eller en öl eller något sånt där. Så jaha, att, ni har det gött då alltså. Jajamensan. Ja, och inte att förglömma, så sist vi träffades då spelade vi in en musikvideos med en låt som heter Dragonfire. Okay. Och den kan man också titta på om man är intresserad och lyssna på liksom på YouTube. Vilket blev en hit, kan man säga. Väldigt bra. Jayce. Ja, det var kul att spela in den också, den här videon. Så Magnus och hela bandet var uppe i Stockholm. Det är lite roligt, så att man kan säga att halva bandet är Göteborg faktiskt. Så det är liksom Göteborg-baserad band, mer än Stockholm. Jaså, ja, där ser man. Hur går det i Stockholm? Hur tas det emot? Med en nypa salt. Okej. Alltså, så det är så här att Birger Löfman som vi har som trummis bor i Göteborg. Och Jayce och Göran Edman, sångaren, bor i Stockholm. Men var hittar man alla medlemmar? Så är, plockar man dem från olika ställen eller hur är det? Ja, vänner och bekanta. Vänner och liksom. Bekanta inom musikbranschen och så. Oftast är det på det sättet. Är det lätt faktiskt att få med folk? Är det lätt att få med folk i ett nystartat band? Det vill man nog inte säga. Inte när du ska ha god kvalitet. Då är ju folk oftast uppbundna av andra band och projekt. Men jag tyckte det var fräckt med just vikingatema. Det tycker jag är lite udda och annorlunda. Ja, det är ju roligt. Det är ju, om man säger, våran historia i Norden och... jag menar, man ska respektera andras historia och man ska också värna om sin egen. Och ingen historia är bara svart eller vit, utan det finns allt i allas historia, så att det är spännande. Så nu, Magnus, får du sända över det allt materialet till mig så jag har det sen. Du får lägga det på en sticka så jag kan spela det här i radio. Jajamensan, så får vi pumpa ut Bleckhorn i radion. Så kan jag väl kanske få med när jag är i Smögen sen också. Går det bra eller? Du i Stockholm? Absolut. Jag trodde du hade somnat där ett tag. Du var lite nervös här nere. Skiner solen på dig förresten? Nej, vi hade sol igår, men nu ser det lite mörkare ut idag. Aj. Hur är det i Göteborg? Ja, vi har fått Stockholmssolen. Solen strålar från en klarblå himmel faktiskt. Nu ljuger jag inte. Ja, det är trevligt. Ja, det är det faktiskt. Det är Magnus förtjänst förmodligen. Du tror det? Och Birger, jag måste säga att vår nya trummis Birger också, som är också från Göteborg, väldigt, väldigt, väldigt duktig. Och vi är väldigt glada över att ha fått en ny trummis i bandet. Jaha, okej. Det är svårt att hitta trummisar. Ja, vi hade ju, Peter Hermansson var ju då spelade på skivan på EP:n som vi spelade in där. Och han spelade tidigare med John Norum och nu spelade han med 220 volt och sånt där. Och det var jättebra, vi hade jättekul när vi spelade in. Han fick lite andra åtaganden under tiden och det är svårt att vara i flera band samtidigt. Därmed hoppar Birger in då. Ja, vi får väl se vad som händer framöver då. Eller hur?
Absolut. Och, ja. Och är det så här att folk är intresserade, så kan de gå in på bleckhorn.com och kolla. Där finns, lägger vi upp mycket saker. Där finns mycket saker. Du, nu får du hoppas på solsken och fint väder här från Göteborg så småningom upp till Stockholm. Då tackar jag så hjärtligt. Ja, det är jag som ska tacka för att vi stör dig så här tidigt på morgonen. För du är väl en sån liten sömnmänniska kanske. Bilar. Jag är morgonpigg. Ja, vad bra. Då kan jag ringa 7 nästa gång. Så det blir absolut. Ja, men du är uppe och hoppar tidigt. Ja. Yes. Men du, pojkar, jag tackar er för er medverkan. Och jag önskar er lycka till i fortsättningen med vikingarna. Tack. Får ni ha det så gott så länge. Så hörs vi igen. Ha det bra. Ha det gott, Jayce. Hej, hej. Ha det bra, hej. It's a